TTF sonalı. Evet. Ja, låter det kvar det funka. Är det någon som inte är uppskriven här? Ja, du kan skriva i Kavok på Sparrow 2. Kavok på Sparrow 2. Kavok. Yes. Annars. Trevligt. Då är det så här. Det här, vi ska spela någonting som heter Operation Switch. Och nu kommer switchen. Jag skulle önska att alla som flyger Viggen och alla som flyger Jeff byter till Röd Flight Vulture. Resten sitter kvar. Okej. Okay. Fredrik, du tar röd. Jag skickar den till dig. Jo. Så, det går lättare att prata om man har micken på. Man måste skrika så högt annars. Ja, precis. Det är svårt att få låta överallt. Okej, välkomna hit. Idag har vi en liten twist. Det är därför uppdraget heter Operation Switch. Det är nämligen så att vi ska flyga på röd sida. Och om 2 sekunder, här har vi en liten briefing. Jag ska ta upp den. Och så gör vi så här. Och så ska jag dela min skärm. Så, nu kan man kolla på min skärm om man vill. Sådär, okej. Ja, Operation Switch. Det vi ska... Situationen är som så här. Det är den 9 september 1992. Det har gått ett år sedan Sovjetunionen kollapsade och stora delar av har utropat sig autonoma, kan man säga. Och nu ska vi se, nu tappar jag bort mig. Jag sitter och pillar med annat. Nu är jag fokuserad. Stora delar utropar sig autonoma och Ryska federationen har vuxit fram som en stabiliserande kraft i de gamla delrepublikerna. Det har alltså splittrat och en ny rysk federation har tagit över det mesta av området, men inte allt. Och oroligheter har utbrutit i Krasnodar-regionen i norra Kaukasus. Separatister vill bryta sig loss från Storryssland. De vill inte vara med, utan de vill vara en del av Ukraina. Och protester och lokala stridigheter förekommer i regionen. FN har röstat igenom en resolution om ett fredsframtvingande uppdrag. Ryssland lämnade i protest säkerhetsrådet och en koalition mellan USA, Storbritannien, Frankrike och Tyskland har samlat en flottstyrka väster om Novorossijsk. En landstigning har påbörjats för att säkra flygfältet Novorossijsk och Gelenjik. Detta är helt oacceptabelt. Väst ska inte blandas i Rysslands interna affärer, utan vi ska slå tillbaka mot dem, den här olagliga invasionen mot Ryssland. För att göra detta har vi tillgång till ett antal MiG-29 och ett antal stulna Viggar som vi kommer att använda oss av. Våra fighter ser ut som så här, Badger Flight, alltså Viggarna. Uppdraget, ett huvuduppdrag är att slå mot fartyg som finns utanför Novorossijsk. Alltså vi ska försöka hindra dem från att kunna landsätta sina trupper. Det är ert jobb. Vi ska också försöka hitta, vi vet att det finns en FARP någonstans, men vi vet inte vart den är. Den kan vi också slå mot. Vulture Flight som flyger MiG-29 ska slå mot fientlig kapp över Novorossijsk. Vi vet att de kommer flyga där, över Novorossijsk och Gelenjik. Och vi ska se till så att Badger kan operera ostört. Vi ska försöka alltså rensa luftrummet för dem. Kommunikation 252. Gemensam 262 start och landning och 272 är AWACS. Och våra flygblaser som vi har är Krasnodar Center, Krasnodar, Pashkovsky, Maikop och Sochi. Här kan vi då under spelets gång kan vi välja att starta från olika baser, beroende på vartifrån vi vill anfalla för att se till att störa dem då. Operationsområde, borde komma en bild här, den kommer där ja. Det är här. Vi kan se Novorossijsk här. Vi har Gelenjik här på andra sidan bukten. Här i kring någonstans borde båtarna finnas. Vi vet också att det finns en hangarfartygsgrupp lite längre ut här som vi ska försöka slå mot. Ja, det var samma bild. Precis, här kommer blå hålla till. De kommer
Vi vet att det här området har Belor redan tagit och de håller på att anfalla mot Gelenschik som ligger här borta. Vi har fortfarande lite styrkor kvar här. Vi har också styrkor som är beredda att göra motanfall. Och vi har styrkor här som är beredda på att anfalla mot Novorossiysk. Men det här området är under, under blå kontroll. Då. Lite övrigt, ROE, friakt. Vi ska hindra dem, vi ska stoppa dem, vi ska störa dem, vi ska sabba för dem. Fria respons, vi får spana hur mycket vi vill. Mål 29 mål är att utmana deras kapp så att vingarna kan smita igenom. Vi ska alltså vara framförallt eskort och defensiv jakt. Vi ska inte försöka se till så att de inte kan lyfta, utan vi ska bara rensa och hålla det öppet. MiG-29 försöker att undvika att jaga KA-50. Det är inte vårt huvudsakliga mål att jaga helikoptrar. Det finns andra enheter som kan ta hand om det. Vigga däremot, ni får jaga så mycket KA-50 ni vill. Ser ni dem så är det bara att skjuta ner dem. Och de enda vapen som är tillåtna, det gäller både röd och blå sida, är Fox 1 och Fox 2. Och så lyder våran briefing. Kort och enkelt, vi ska sabba för blått idag. Har ni några frågor? Det var ju några olika baser vi kunde lyfta ifrån där, men var startar vi från början när det är klart? Eller? Det är ju valfritt. Det finns viggar på alla de här och okay. MiG-29 på alla de här baserna. Så vi kan välja, antingen startar vi från samma och går från ett håll, eller så sprider vi ut oss lite grann, eller så vi gör det igen som vi vill. Anledningen är ju att vi ska försöka hur ska man säga, simulera att vi anfaller från hela Ryssland, och därför kan vi ju komma från lite var som helst. Så alla de här baserna finns tillgängliga. Vad är vårat primära hot då? Vårat primära hot är ju deras båtar. Det finns både kryssningsfartyg och allt möjligt. Vi vet ju att de flyger F-14 och F-18 och ett par helikoptrar. Så det primära hotet mot oss är väl deras flyg egentligen, kan man säga. Och båtarna såklart, men de vet ni hur man hanterar. Okej. Fler frågor? Eller är det självklart? Klart. Klart som korvspad. Bra, då föreslår jag, vad har vi för flighter som är lediga? Vi gör så här, vi använder ju inte Lizard, Turtle och Snake. Så att jag funderar på om MiG-29-gänget ska sätta sig i Snake och Viggen är kvar här uppe i Vulture. Jag kan skicka en länk till den här briefingen till någon av er ifall någon vill ha det. Nu ser alla vad jag en gör. Fråga Fredrik bara. Ja. Hur döper vi oss? Heter vi fortfarande Badger 2 eller enligt listan? Eller? Ja. Det kan ni göra. Ni är ju fortfarande Flight Badger. Men vi har ju ingen AWACS idag, så det är inte super, super viktigt idag. Okay. Vem av er i Viggen-flighten vill ha briefing? Ja, men jag skickar den till mig då. Ja, jag skickar en länk till dig här. Så. Topp. Bra, bra. Kanon. Då... Precis, häng kvar här så hoppar vi ner till Snake. Gunnar håller på att briefa blå flight eller blått lag, men han kommer ner och snackar lite grann oss om en stund när det är dags att köra igång. Lycka till, ropat på oss på radion. Vet ni på förhand vilken frekvens som är bra för er? Funkar 252? Ja, det är inga problem. Ja. I Miggen har vi också bara en radio. Så att... Just det. Just det. Men då kör vi 252 och snackar med varandra. Så försöker vi som flyger MIG att hjälpa er så gott vi kan helt enkelt. Men ligger blå så... på 252 också? Nej, de ligger nog på 251. Ah, okay. Gissar jag. Och väl... om ni tycker att det stör med 252 så säg till oss att byta till en annan frekvens så fixar vi det. Så länge vi har samma frekvens borde det vara bra. Ja, nej, men... Precis. Men vi har ingen AWACS på 272. Nej, vi har ingen AWACS. Vi har, jo, vi kanske har en AI AWACS förresten. Han kan vara på 252. Okay. Då kan man lyssna på den. Men 262 är bara för dem som flyger F-18. Det är Stennis. Okay, ja, eller start och landning. Ja, precis. Där har det nog ändrats. 262 är nog flygplats.
Ja, då kör vi bara på 252. Då. Ja, det är ju enkelt. Alltså jag tycker vi bara kör på 252 idag. Ja, det är korrekt. Ja, vi är så pass få så vi kör bara 252. Så det är enklat. Precis, ja. Bra. Ni Vigga kan köra kontakt med varandra också. Mm. Ja, och som sagt, ropa gärna på oss mycket på radion för att våran enda uppgift är ju att hjälpa er. Så. Bra, då så. Hej Gunnar, vi sa att Viggen-gruppen ligger kvar här och vi andra hoppar ner till inte. Lizard. Till Snake menar jag. Okej, en grej bara. Ja. Har du startat servern? Nej, jag har inte startat servern. Okej, ja, vad bra. Säg till så att vi startar den för att det är ju lite tid så att alla kan hoppa in. Så jag kollar att de andra är klara. Bra, men då hoppar vi ner till Snake då och så säger du till när du vet att jag ska starta servern. Yes, jag gör det. Bra, lycka till. Tackar. Pontus, tar du upp briefingen en gång? Yes. Tänkte, har vi några referenspunkter vi kan hålla oss till så vi kan kommunicera lite snyggt? Det kom in sent här, så ni vet. Jag funderade lite på, alltså de kommer ju tro. Ja, det är klart att om vi kommer, jag ska bara hitta en lämplig bild här, så här. Vi kunde starta uppe på Krasnodar, det ligger väl här borta någonstans uppe till höger bild. Och då kan vi starta Sochi som ligger långt ner och sen Maikop. Var ligger Maikop då? Ja, Maikop ligger ju i mitten in i landet kan man säga. Mm. Så Krasnodar och Maikop ligger ju in i landet och så har vi ju Sochi där nere. Och jag tror kortast flygväg är väl förmodligen Krasnodar. Mm. Fräckt vore ju att gå. Nu vet vi inte hur långt ut båtarna ligger. Men fräckt vore ju att bara poppa upp över bergen. Släppa robotarna på höjd och sen att man lägger VX6an så de går ner precis över hav. För kommer man här nere över hav med viggarna. Alltså när, jag tror att när vi exponerar oss över vattnet, då är vi ju lätta att se på radarna. Mm. Frågan är om man inte ska försöka gömma sig bakom bergen här någonstans. Jag vet inte om ni ser min pekare. Men här är och om man kan liksom komma upp bergen och sen precis komma ut över hav, upp med radarn, hitta båt, släppa och sen in och gömma sig i bergen igen. Jag vet inte vilket som är enklast. Det är inga oljeriggar där va? Det är bara att släppa. Ja, alltså i princip så skulle man väl bara kunna... Ja, där ligger ju Sochi här. Där är ju den. Ja, det är Sochi. Det här är Sochi, ja, det står Sochi. Mm. Jag vet, kommer inte ihåg hur långt det är Sochi upp till. Men det måste vara en 20 mil eller något. Ja, det är det säkert. Det är mer än 12 i alla fall. Jag frågade om man ska försöka hitta någon inneväg här och gå i bergen upp och sen poppa ut det här. Någonstans och slå. Mm. Jag vet inte vad säger ni. Vad är smart? Ja, men det låter bra. Ja, det känns ju som de har jobbigast att nå oss. För vi kan ju fälla om vi går ut Sochi. Hej, är ni klara? Är vi klart för er? Det är riktigt än. Riktigt än. Ja, det är taktik genom gång. Okej, okay. Ja, men vi har bara sett på vi har koll. Fortsätt ni. Ja. Ska vi gå från olika baser också? Hur många är vi? Är vi 7 tror jag. Men jag tänkte på om vi kan ju fälla, om vi nu får köra robot 15 så kan vi ju fälla ganska snabbt efter sort, om vi startar sort i några. 8 är vi. Ska vi dela upp oss på tillbaka. Baser då så att vi för ska vi gå från Krasnodar Får jag bara ställa en fråga. Är det hyfsat enkelt att släppa de här? Jag har aldrig tränat på de här systemen. Jag visste inte att vi skulle slå mot sjömål idag. Kan fälla i nav och bara rikta och fälla. Okej. Okay. Man kan släppa på enklaste sätt. Så jag kan göra nytta i alla fall idag då? Ja, det kan du göra. Ja. Det kan du göra. Ja, det är jag tror det kanske inte spelar någon roll hur vi går. Ja, men ska vi dela oss i två? Två grupper.
2 fyrgrupper. Ja, jag tänker om vi ska göra det för att vi bara, för det är klart att ju fler håll vi kommer ifrån, desto svårare blir det ju för dem att hålla koll på oss. Mm. Och det, vi kan ju till och med slänga oss från 3 håll. Vad är vårt huvudmål? Liksom? Är det att vi ska skjuta ner KA-50 och fartygen? Ja, det, båtarna är väl vårt primärmål som jag fattar. Okej. Okay. Stod det här. Slå mot fartyg. Farp som vi inte vet var den ligger ens. Nej. Så länge. Den måste vi hitta först i så fall. Så... alltså vi kan ju starta, vi kan ju dela oss i rotar också så att vi ja. Har ni plan på var ni vill starta, förlåt? Vem är du? Bratt. Är du med mig? Förlåt. Jag är flygning 29. Okej, okay, det är bra. Jag är bara här för att kolla. Identifierad som vän. Var ska ni starta ifrån då? Där ni startar ifrån. Vi tänkte dela oss. Jag tror vi kommer dela oss. Vi har 4 flygplan från Sochi och 4 från Krasnodar. Ja, men då sätter vi 2 flygplan på Sochi och 2 på Krasnodar. Jag vet inte om du tittar på min stream nu. Ja, kolla inte. Nu kollar jag. Ja, den kartan som är här. Vi snackar om att vi ska komma på något sätt upp över bergen. Någonstans här syd. Komma ut över hav. Snabbt slänga iväg våra. Och sen vika in över berg och försvinna igen här någonstans. Och det betyder att vi kommer ju behöva området syd, Novo, Glenschik. Här någonstans kommer vi behöva jaktskyddet så att säga. Mm. Och då kan det vara så att vi snirklar oss från Krasnodar med 4 viggar. Och vi kan gå 2 olika rutter därifrån i 2 olika rotar. Och de som startar Sochi här nere, vi får gå in över land, snirkla oss upp här på något sätt, dela lite på oss. Men på något sätt komma ut här och fälla. Ja. Samma här. Men vi får nog vänta på Brian. Du har inte laddat än, va? Jag är klar. Ja, ah, okej. Okay. Ja, men då så. Då lämnar vi Discord. Samma runda alltså. Samma runda. Ska vi lämna Discord? Yes. Ja. Ja, Badger 1, tack så. 2. Jag tänkte vi tar start 09 nu. Sorry, dålig kommunikation. Volt 21 låser flygplan precis i Novo. Volt 21, Fox 2. Är det någon i Badger som har radan på eller? Ja, det är jag. Nu så. Volt 21, Flash 1. Ja, Badger 1 ställer upp 09 i Krasnodar. Kan Volt 23 och 4 komma in på 262? Tre och fyra, 262.
jag hängde på de andra där. Så jag svängde höger där efter start. Vulture från Badger. Vulture. Ja, då är vi på gång på en repa till ner mot målområdet. Och var startar ni ifrån? Kraschen där. Ja, det är uppåt där Vulture 1 har precis startat på kraschen där också. Kan gå mer. Stefan 4, såg du oss eller? Badger från Vulture. Badger. Har ni startat från Krasnodar där precis eller? Ja, vi startar för en 3-4 minuter. Ja, det är uppfattat att jag är bakom er. Vilken riktning flyger ni ifrån kraften där? Ja, från kraften där vet jag inte riktigt, men vi just nu har vi riktning 220. Jag fattar, tack. Thank you.
Val 21 såg precis någon bli nedskjuten. Var det någon av Badger? Anmälan från Badger-gruppen. 2. 4. Ja, ingen i första gruppen. Jag tänder upp när jag går ut mot B4. Reagan. Badger 1, jag skjuter. Badger 2, skjuter. Badger 4 skjutet. Ja, kontakt. Ja, rakt ur skället. Ja, man ligger på din klockan 8. Lite högre. Är zon 3 eller? Mina robotar blir nedskjutna.
24, passera fältet, höger varv 27. Högerbas 27. Banan fri. Badger 2 passerar fältet för höger varv, bana 27. Badger 2 final, bana 27. Vulture 1 RTB. Där center Vulture 1, en MIG 29 kommer in för landning, aktiv banafråga. 27. Bana 27 taget.
Krasnodar Center, Vulture 1, angör medvinden, bana 20. Eller våra 15. Hallå? Kom igen. Och så går vi in mot Glenschick och försöker skjuta ner några goa 50 eller något. Kassa där, det var 21, svänger finalbana 27. Ja, du menar med luftvapnet med... Ja. Mm, vi fäller robot 15 och sen... Fäller 15. Mm. Och så lägger vi som en B6, här kan man ju lägga Glenschick. Ja, just. Mm. Den är 96. 06, ja. 20 mil, vet du. Det är ju ett jävla... Ja, men vad har vi in här då? Vi har 10 mil dit till målet, eller? Jag la Glenschick nu som en målpunkt också. Då kan vi in och köra lite... Har ni slått i takt 8002? Funkar det när man avfäller? Nej, det funkar inte när man avfäller. Okay. Men visst är det bara att låsa på målet och sen fälla? Ja, du ska ju bara behöva ha dem i rak riktning framför dig och fälla på i navläget. Kom igen. Jag har väl lite drygt 20 mil kvar till våran målpunkt. Ja, vi lastar om. Är det så jävla långt för dem att flyga? Mm. Men frågan om inte de ska gå hit då? Ja, men 20, ja, det är ju 20 mil enkel är det ju. Och de landar här, ja. Vi har halva sträckan fram alltså. Ja, visst. Och halva sträckan tillbaka. Och det är om de går mot det som är länge. Ja, precis. Nu kommer en MiG-29 till här. Skulle få med dem egentligen nu. Nu kommer över fältet, där såg ni honom. Ja. Det är en som är på banan eller? Ja, en på banan och en på landning nu. Ja. Man måste väl tanka upp. Ja, Vulture från Badger. Vulture. Vad behöver ni för att ladda om? Bränslevapen. Ja, han menar i tid va? Ja, vad menar du? I tid. Ja, inte så himla lång tid. Det är bara att vi måste stänga ner planet. Men det är ju FC3-plan så det är bara att stänga ner och starta upp igen. Aha, okej. Okay. Väntar vi på dem då? Ja, kan vi göra. Ja, det är väl bara att köra samma repa igen då. Och i sista draget. Ja, väntar vi på er. Vad sa ni? Skulle vi släppa senare? Nej, vi sa så här. Vi kör samma runda igen. Ja, man kan ju prova att släppa senare så man liksom är säker på att man har ekorna också, men släpp. Och sen så går vi in mot Glenschick och ser om vi kan plocka några KA-50s eller några helikoptrar och skit på vägen hem. Ja, det låter kul. Som sista draget kan vi väl köra lite plågigt. Kan väl höra Volt
utkik från Badger. Eller vad hette han? Vulture. Mm. Ja, hade ni kontakt med någon helikopter nu när ni var uppe eller? Vulture 3 och 4 startade på Mycop och är på väg in mot målområdet nu. Vulture 2, hade du någon kontakt? Vulture 1 och 2 hade ingen kontakt med helikopter. Oj, vad hände med honom? Gick han av banan eller? Nej, det är han som gick höger in. Ja, det har uppfattat. Var det Vulture 1 och 2 som vi hade hos oss här eller? Tror det. Vulture 1 och 2 då, säg till när ni är redo för start då, så väntar vi på er. Piruett antal. Jag taxar ut så länge. Ja. Varför inte? Kör vi 0-9 nu eller vad sa du Pontus? Ja, det är väl bäst. Det är väl bäst att vara vänster och sen 0-9. Vi krockar menar jag. Ja, kommer han här nu på taxibanan? Vulture 1 har strax tankat klart. Var det den andra MiG 29 var så var han? Han står till vänster om oss här va? Ja, en står ju där, men den andra piruettmannen var han då? Jag tappar också han. Jävla svårt det att se varandra när man går så här lågt. Kammot försvinner ju med en gång alltså. Mm. Kör du. Kom igen. Kör du. Ja. Okay. Kör du. Okay. Okay. Ja, jag stänger. Här håller Vulture 21 på att starta upp motorn. Fyra. Två. Det är en miljözon här, så tänk på det. Ja, nu taxar jag honom. Ja, den andra lyfter från Pavlovska. Det är problem vi lade ner här.
men då kommer ni jobba ifall det säkert. Då kör vi. Mycket nio passage. Här är bra, elda på. Valtry 2 här, tappade Valtry 1. Jag hänger på er istället. Badger. Jag uppfattar det. Det får inte jag gå in bakom dig. Jag ligger på ring klockan 5 nu. Vulture 1 från Badger 4 då. Våran avsikt är att släppa robotarna och sen försöka hitta några helikoptrar då. Så vi kan hålla lite utkik.
Ja, det är Vulture 2 här. Vulture 1 fick gå och vabba, men jag hänger med. Det blir bra. Okej, okay, Vulture 2, ja. Ja. Jag ligger på eran vänster nu. Kontakt. Vulture från Vulture, jag lämnar en stund och jagar ett okänt flygplan. Är Vulture 3-4. Ja, det är uppfattat. Då återvänder jag till Badger. Jag hade att jag fällde avstånd, så jag skjuter. Badger 2 fäller. Jag går ner på höjd och går in mot Glatchik. Fyra fält. Badger från Vulture 3. Badger. Vulture 3 flyger in över Glenchik lågt. Har inga radarkontakter för tillfället. Det verkar vara rent just nu. Ser ut över Nova.
Vulture 3 ser ingenting visuellt förutom fartyg. Ja, uppfattat. Vulture 2, ett fientligt mål upplåst över Novo ungefär. Korrigering längre in i kusten över bergen mellan Novo och Krimsk. Vulture 1 från Bergvik 2. 1. Position. Typ Glenshik. Norr, söder. Ja, in öster. Ja, du sa rolla nu eller? Stämmer. Ja, det är in 16. Går ni hemåt eller vad gör ni? Ja, jag tror det. Jag verkar inte hitta något där. Båtar? Jävlar, det blir båtar som skjut. Och jag fick träffindikationer igen och 95% var det på en båt. Med 2.15. Han har inte fått ett enda resultat på båten. Jag har fått två gånger och ena gången så är det 47% och andra gången så är det 95%. Det är inte det vi är vana vid om jag säger så. Massor flyg klockan 11. Åh jävlar, vad är det för något? Det är lika bra att tända zon 3, va? Drar vi hemåt eller gör vi något? Det går hem. Ja, det är bränsle annars. Ska vi ta fighten med den eller? Ja, har ni kontakt med någon eller? Titta våran klockan 7. Ja, jag ser inte. Vad har vi för position på vårt jaktflyg med 29? Vulture 2 blev nedskjuten men har lyft igen från Klarsvar på väg ut mot Glenshik. Har vi någon annan jakt i området? Vi har Vulture 3 i området. Okej, okay, då måste det här vara fientligt. Vad är det för position? Ja, vi ligger öster om Novo och in i landet. 5 mil från Krasnodar.
norr om nordväst om Krasnodar och måste ligga fri. Har ni tappat visuellt på dem? Ja, jag ser dem klockan 7. Ja, har de igen. Jag går tillbaka. Tack. Ja, 1 från 4, nu tappar jag dig. Jag har din kurs. Det är KA50 som ligger precis ovanför... Repetera det där, vart låg de? Krymsk. Någon, eller? Nej, min robot missade. Ligger lågt och flärrar här nu. Ja, jag kan inte låsa på dem. Game Master till 252, return to base 5 minuter. Badger 2 inkommande över fältet för höga varv och landa banan 27. Kraschen där. Nummer 2 efter Gallo. Hallå allihop. RTB till bas. Vi samlas uppe i salen 3 minuter. Ja, fick en mycket bra så. Svårt att få lås på dem där alltså. Jag är tom Bad Johan, jag går hem.
Badgertov ser att komma in och landa 09 den här. Badger 2 lämnar banan. Det är mycket bränsle kvar alltså. Ja, samma. Vad fan sen? Jag tyckte jag blåst på ganska bra. Jag är ju 50% kvar. Fyra på väg hem. Ja. Jo, samma. Det är till kost. Mm. Det var slut nu va? Ja, tror det. De drar väl snart upp oss i. Tycker jag, alltså det, de sista uppdragen har gått dåligt resultatmässigt tycker jag. Men jag vet inte, alltså, det känns inte som att vi har gjort så mycket skillnad med viggarna egentligen. Nej, egentligen inte. Och det här med sjömålna är ju... Alltså, vi slösar ju vapen varenda gång, känns det som. Det måste vi bli bättre på. Jo, det är synd om skattebetalarna. Mm, ja, det är ju bara jobbigt att ligga och åka och sen inte händer något heller. I och för sig flygtid blir det ju, men... Jo, jag håller med, faktiskt. Men man kan ju bara träna och träna. Ja. Jag bytte faktiskt radar ekor den här gången, men det har varit ingen skillnad. Ja, Barry One, nu kommer in 09. Ja, just det. Det var någon som kom in och sa att vi skulle hoppa upp till salen. Mm, kanske bäst att göra det. Ja. Hallå. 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 Är det någon som tog namn på täckdjur? Japp. Ja, vi kör en liten snabb. Det här var ju kanske inte riktigt vad ni väntade idag, men vi tänkte att vi skulle prova något nytt och lite roligare. Att det var till PvP helt enkelt. Med lite, inte Fox 3 och inte bara Guns. Hur upplevde ni det? Var det något ni skulle göra flera gånger eller? Ja. Ja. Vad... Oh crap. Jag kommer att göra ett lite enkelt. Vad var uppdraget lämpligt? Om vi pratar först, vi som flög i F-14, F-18. Jag uppskattade det. Jag tyckte att det var bra. Och jag tycker att alltså, både och det här med vad man ska ha och inte ha Fox 3. Liksom. Det blir ju lite annorlunda. Och speciellt om man inte är van vid det. Men
Men ja, nej, jag tycker att det är roligt. Men det blir annorlunda som sagt. Någon annan som vill tillägga någonting eller? Bra, hur upplevde ni det, Viggar? Ni som... Alltså uppdraget tyckte jag var rätt så bra för vår del. Att lägga upp det taktiskt så med rutt och allting. Det var jättebra tycker jag. Det som var lite märkligt var att det spelade ingen roll att man satte 2.15 i ett fartyg. Det var inte sänkt i alla fall. Okay. Jag råkade ut för det två gånger. Jag satte 2.15 i en båt som vart skadad till 47%. Okej. Okay. Satte jag 2.15 i en annan båt som vart skadad till 95%. Och det är vi inte riktigt vana vid. Det brukar räcka med en för att sänka en båt. Men annars tyckte jag det var bra. Det är ju lite kul så där att man inte känner tillräckligt vad den andra sidan håller på med. Precis, så det blir lite mer prestige i hela också. Man är lite mer försiktig mot riktiga spelare, mot AI. Ja, vi stötte ju aldrig på någon fi direkt. Okej. Okay. Då gjorde miggarna sitt jobb bra. Jag vet inte vad för andra viggengruppen där, om någon är med från ni som gick från syder. Vi fick mycket. Ja, vi fick mycket luft mot oss. Ja. Alltså? Ja. Okej. Okay. I varenda svep. Har vi någon KA50 kvar? Jajamän. Hur var det för dig det? Det var lite svårt. Det var ju svårt att veta vilka som var vilka då först då. Och om man för nära så fick man ju hela getingsvärmen nedskjuten, liksom påskjuten av dem. Då öppnade ju allt eld, så att jag har nog förverkat Rysslands hela råd med KA50. Okay. Men det var kul. Det var utmanande. Ja, det jag tänkte att ni skulle vara. Ni brukar ju vara en 4, 5, 6 stycken. Lite tufft att vara två bara, tror jag. Ja, precis. Och efter halva så var jag ensam, för Jeff så hade ungarna började störa hans. Ja. Ja, jag flög ungefär 7 minuter själv, sen kraschade mitt headset. Nu är det billigt. Men jag tänkte vi slänger oss in i Tacio, så kan vi följa varje grupp. Jag tittade på Fredrik och Bratt här i början, och det var ju, ni hade ju en ROE, ni blå, att ni fick inte skjuta förrän ni varit påskjutna. Och det såg ut som att ni hamnade i en kurvstrid där F-18-planet inte sköt och väntade på att miggarna skulle skjuta. Nu vet jag inte vilken det var. Jag väntade på att någon skulle liksom göra någonting aggressivt. Sen hörde jag att det var någon som hade skjutit någonting, och då var det så här, får vi skjuta nu eller inte? Ja. Det var en liten så här. Ja, då var det med att då skulle ni få skjuta. Men om vi går till, vi kan gå till Tekken och så börjar vi följa, så kan vi lite snabbt, om vi följer, kan följa första mig. Du kan följa dig själv, Fredrik, då ser du vad jag syftar på, för jag tror det var första som hände faktiskt. Ja, jag ska bara hitta mig. Massa drop tanks har släppts. MiG-29 har ju fruktansvärt dåligt med bränsle, märker vi. Ja, man tar sig knappt fram. Här har vi. Ska vi se, vi hoppar fram till där. Ej godkänd. No proper communication. Förlåt. Koppla bort den där staplen och sen går ner back. Ska se. Så. Hur gjorde du det? Jag tryckte på den här display object height. Okej. Okay. All right, här var det ju. Det var pappa Baloo, va? Om ni tittar först till höger så ser ni ett gäng missiler som är på väg in mot Krymsk och Anapa. Från Ikondarågan. Det var lite spännande här, för vi hade det låst på radarn. Och så mergade vi, och så visste vi inte riktigt vad som skulle hända. Nej, vi hade en liten diskussion, ska jag skjuta eller inte skjuta? För jag fick relativt bra lägen på det efter vi började rulla här. Mm. Ja, du låg ju bakom mig typ hela tiden efter den här svängen. Ja, så det var ju lite så här, sen var jag ju sprängd i luften, så jag bara, då är det på då. Ja.
vi pratade lite snabbt om så här, ska vi flyga upp och lägga oss bredvid och göra en show of force eller någonting, men sen precis, så det ett foto på så blir det inte så. Bird. Precis. Lägga oss upp och ner ovanpå. Ja, precis. Det är sen gammalt. Precis. Ja, så nu förstår vi att vi är på. Precis, där var det fight. Ja, där jag såg att Bratt att skjuta för att jag såg att du tänkte inte släppa mig. Nej. Ja, så det var en första engagement. Sen så tyckte du, ja, nu kör vi. Kriget igång. It's on. This bitch has gotta go. Vi hade super soppa, så vi flög hem och landade. Och just det, jag tog ett nytt plan där. Här har vi Gunnar med oss också en stund. Är det jaga? Jag hamnar bakom den så det kommer knappt där. I den vänsterflanken. Ja, titta. Ja, det var något som låste. Vi tänkte, jag kan ta den här. Du jagade oss. Oj, det var någon som gick i backen. Ja, mitt headset låg. Ja. Jo, precis. Här upptäckte vi dig. Ja, men då kände jag att jag alldeles för mycket. Och sen så såg jag någonting på höger. Så jag drar iväg någon på det där. Sen så åker jag hem och försöker tanka liksom. Ja, just det. Jag orkade inte mer liksom. Det, jag kom inte i fatt. De är ju ruskigt snabba de här. Fast de har ingen soppa. Fredrik? Ja? Kan du kolla vad jag blir nedskjuten av? Ja, det kan jag göra. Du är nedskjuten av någonting precis när du bytte vi. Ja, där är du. Du sköt ner Sparrow 5. Ovetandes. Jag får en robot på mig. Där. Och en gotbåt. Den hörde jag aldrig. Precis. Och en Taravan sköt ner dig. Ja, jag tror jag blir nedskjuten här snart också. Den börjar med någon. Med cannon. Så att tappar bort det verkligen så. Vad hände där? Varandra. Precis. Den struntar vi. Hej då. Bacana gjorde en riktig luring. Jag letade som fan. Jag tänkte. Nej. Ja, det var ungefär så här det såg ut för oss sen resten. Vi flög runt och vi blev ner. Skjutna lite grann och vi sköt ner lite grann. Som var vänligt nog att dra en missil rätt i plytet på mig här precis i början. Det är lite nyfiken på vem jag ska tacka för det. Ja, då kollar vi på Kavok. Där. Går vi backa tillbaka, vart är du? Jag tror att det är Merman som drar det. Ja, kanske. Jag sköt någon i början i alla fall. Det typ det enda produktiva jag gjorde på hela kvällen. Merman alltså. Tanja. Tanja. Eller var det Makana? Ja. Där svänger jag runt. Tror jag. Oj, vad ni kom i grupp. Tre stycken. Där är jag. Här svänger jag runt. Ja. Smack. Smack. Jag såg den komma liksom. Den hade redan skjutits innan du svängde mot den i alla fall. De ryker ganska mycket om det här, så de är lätt att se. Fast ni får ingen varning däremot för det här. Precis. Långdistans IR. Där låg Tanja. Ja, ungefär så såg det ut. Ska vi kolla på Viggen kanske? Nu ska vi se. Här var massa Viggar. Vi hade en Viggen-grupp som kom från söder som fick lite hårigt. Vi har typ 4 pers på er. Det var lite roligt. Ja, just det. Vad hette ni som flög söderifrån? Det var Badger 2. Badger 2. Starta här. Jag undrar om det inte var jag som hittade er. Ja, det är... Detta är den andra. Grupp 1. Ja, detta är grupp 1. Badger 7 ska du välja i så fall. Jaha. Det är fler som heter Badger 2. Ja, fast det är skillnad på grupp och position. Ja, okay.
Just det, här kommer det från vattnet. Ja. Jag fick en rakt i plytet där första anfallet. Som Kavok på jakt. Yes. Jag tror ni skjuter ner en av våra båtar, sen så börjar vi fatta att ni tryckt från söder ifrån. Och sen så kommer ni igen sen. Ja, vi hade det hett om öronen. Mack. Här började vi snekla lite. Oj, oj, oj. Men första anfallet förstod jag inte att det var flygplan som sköt. Jag trodde det var båtarna som sköt. De kom högt uppifrån missilerna. Ja, jag låg högt uppe. Tog du allihop? Nej, jag slank undan. Jag flydde. Vad var det här då? Kom de fram? Nej. Oj. Mot den där. Det är svårt att sänka. All right. Alla vi landar och sen så typ drar vi därifrån samtidigt. Vilka då sa vi? Om du tar och toppar på blå och sen så typ när alla står och är på Stennis. Typ i mitten av spelet. Just det var fel på Baloo. Vi tar den andra som är där. Där. Är det här eller senare? Ja, det bör vara här. Om vi flyger höger nu eller söderut så borde det vara. Vill du se när ni landar igen, sa du? Nej, alltså vi landar och sen så flyger alla vi mot Viggen som kommer från söderifrån. Okay. Känns inte som det är nu. Nej, inte detta. Nej, då är det nästa. Nej, fel. Nästa, där. Och här är det ju ett gäng. Mm. Flyger söderut då. Jo, nu. Ja. Har ni snackat ihop er? Ja, men vi förstod att ni kom söderifrån och tog bara, nu kör vi. Det är dåliga odds för Viggens alltså. Men jag tror ni fick iväg er uppåt där kanske. Nej. Ja, vi fick iväg. Ja, man märker att Viggen kan fan dra alltså. Ja, men snabba på låg höjd. Här är jag nyfiken. Ja, just det. Här ligger jag. Där har jag en F-18 till höger. Ser jag plötsligt. Då tänker jag lossa mig innan. Sen går jag upp bakom honom. Ja, jag undrar vad tusan var det. För grejen är att ungefär samtidigt som du smyger upp bakom dig så är det någon som låser mig. Så jag får en radarvarning från en F-18 och sen dör jag bara så här. Vad händer där? Och alla bara, nej, jag sköter det. Jag vet, man vet inte riktigt. Har de fjärde? Följ Makaran. Ja, Tog om 15 av båtarna. Klarar någon? Ett eskortfartyg till Karin. En gick igenom? Ja, där. Ja. Ja, precis. Här, titta inte på den här landningen, jag gör man kan landa samtidigt. Åh jävlar! Fredrik, spola tillbaka nu. Såg du inte detaljen? Kolla igen. Nej, framåt. Nej, kolla den. Landningen är det, två stycken landar samtidigt. Vi körde en rotelandning, jag och pappa Baloo här. Oj. Snyggt. Snyggt att göra det på en carrier. Tyvärr så tog inte pappa Baloo den. Ja, men den skiter i det här. Fan, det är för skabelt. Tar du tredje vajen så tar jag andra vajen. Okej, du landar lite vänster, jag landar lite höger. Vi tar olika vajer. Okej, ja. Cool. Är det någon mer som har gjort någonting roligt? Ja,
alltid vill. Jag flög eskort här med Viggarna, det var väldigt roligt. Cool. Det såg väldigt fint ut. Jag måste ge en eloge till här är det Viggen som tog mig där när vi flög jämte varandra. Det tyckte jag var jätteroligt. Ja, det var snyggt. Ja, det var jättebra. Här kommer det ske en slump för här när ni dyker jag ut. Blev jätterädd här. Ja, här kommer möten de här precis och de flyger precis under dem. Jag kommer här och tittar jag vänster så ser jag bara två flygplan. Swish, swish. Nu sticker vi. Och så låste jag och sen så sa ticker tror jag. Det är vi, skjut inte. Ja, du agerade väldigt fort där. Ja, men om man ser från min, kolla från cockpit vy här. Så kommer jag ut över här och så ser jag bara swoosh över huvudet. Och hinner inte se vad det är, ser bara till ett flygplan. Så jag sticker. Du så, man ser att det är något fågel på ut och tänker. F-18, F-18. Ja, jo, det är så jag är van att tänka. Kul. Får se teamkillen här på slutet då. Ja. Teamkillen. Ja, det är om en liten stund. Spola framåt lite. Du kan trycka på någon av oss två. Tycker du ska välja Tanja? Menar du att det inte var Ticker den här gången? Nej, det var inte det. Nej, jag tog Kavok. Det är om en liten stund. Jag låg här och snurrade. Ja, just det. Det var ju här. Jag hörde er. Ja. Just det här låg jag och snurrade med massor med folk. Och hittade ingen. Jag hade inga. Nej, och jag låg och spanade runt. Och jag tror jag såg det en liten vända. Och sen försvann du igen. Och fan, det måste vi ju hävda. Det här möttes vi ju nästan. Ja, visst. Jag hade IR-missiler. Och jag hade liksom svårt att hitta någon. Vi är med. Ja. Det är som här. Men nu är det väl snart va? Nej, det är, vi hinner ett varv till tror jag. Ett varv till. Det är, ja, för du är ju längre. Ja, men du ser den. Hallå. Ja, det är ju okej, under du hade det är ju under. Ja, jag men kan ju inte se. Nu går jag ju in efter Kavok där, för där har jag ju. Men Kavok. Kom igen. Vad händer här? Titta väl åt ett annat håll. Det var väl ett osynkat moln där säkert. Ja. Eller så tänkte du två tårer. Det är nog den farten. Ja. Nej, jag var rätt säker. Ja, här. Räcka in och sen. Nu, kolla här nu. Nej. Fast din filen hinner ta Kavok också. Ja, jag hann ju få iväg den sekunden. Split sekunden innan. Precis. Jag snurrade med honom här också. Vem var det då? Var det du bara då? Det var det. Här sa Gunnar R2B. Skjut, jag, okay. Skjut lite mer då. Nej. Oh, en high aspect. Ja, det är ju, de var ju jämnsikt de här mixen också. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Kolla på dem i realtid istället. Alltså det ser helt sjukt ut. Ja, jag sköt ganska mycket. Du måste droppa flest. Nej, du måste kolla på hur de går. Och inte overkill i alla fall, hur skönt det är. Ja, jag tror inte han dog för den sista, faktiskt. Nej. Kan inte du byta karta? Det stör mig som fan på alla dina linjer. Jag vet inte hur man byter karta. Var det någon som hittade FAPen förresten? Den är typ single helipad. Där. Mm-hmm. Står där till höger. Okay. Ja, där är den. Den fanns ju på kartan, såg jag. Jag uppskattade det här uppdraget väldigt mycket, måste jag säga. Jag tyckte det var väldigt roligt. En sak som vi hade uppskattat, vi som var båtburna, hade varit en tackan på båten. Yes. Kör inte ni VFR på det? Som ett förslag till, nu navigerar vi tillbaka med Sea Radar och letar upp dem på det sättet. Men, det är bara en miss, vi brukar ju ha det så att det, ja, vi ska bara bättre kolla så. Ja, men det var bara en sån, nej det gick ju bra, jag bara tänker att liksom, om du nu söker efter saker att, ja, absolut. Att lägga till så är det en grej. Ja.
Det ber jag om ursäkt för, det ska finnas med. Fredrik, de flyger VFR, men det är bara vatten. Ja, jag vet. Det var därför det var ett dåligt skämt. Ja. Var det kul att, att ingen visste någonting? Att ni inte visste att det skulle bli PVP? Ja, alltså jag var helt ensam på Rio, så det var lite dammare. Men det var kul ändå.